Vi är många som gillar kålholmar. Det är ju väldigt god mat, tycker många av oss. Ändå blir det inte riktigt av att vi gör det. Och varför är det då? Ja, det är ganska mycket besvär. Man ska koka kål och ta loss bladen. Man ska göra färs och fylla. Och man ska bryna och man ska eftersteka. Och man ska göra sås till. Det är en väldig massa meck. Därför har vi tagit fasta på det i den här videon och försökt hitta så många genvägar som möjligt. Alldeles totalt utan besvär kan man inte göra, men man kan göra många små grejer som gör det lite lättare att få till sina kålholmar. Sen är det ju fantastiskt att ha kålholmar och äta som de är färska eller i frysen och tina upp någon dag när man vill ha något mer traditionellt och substantiellt. Då är kålholmar perfekt. Här ser vi ingredienserna. Det är blandfärs. Vi har fläskfärs och nötfärs. Vi har lök och så kokar vi ett grötris och lägger i som utdrygning. En del använder ströbröd precis som man gör i köttbullar. Men vi tycker att det klassiska är grötris. Det ger en lite porösare konsistens. Som vi har vant oss vid. Och koka gröt, det gör man enklast genom att hälla riset i lite vatten och koka upp det några minuter. När det har kokat upp så häller man i sin mjölk. Det här har kokat några minuter nu. Och då häller man i mjölken som gör att det här blir risgrynsgröt kan man väl säga. Vi häller i extra mycket mjölk så att vi får en lös gröt. Så fungerar det så att det gör färsen lite lösare också. Under tiden så kokar vi upp vattnet som vi ska ha och koka kålhuvudet i. Många skär ur stocken först. Det är ett lite farligt äventyr. Det är jättesvårt med kniven att få in den och skära ut stocken. Så vi struntar helt enkelt i det. När vi kokar kålen i lättsaltat vatten i 5-10 minuter. Och sen ska ni få se på något elegant. Man skär loss bladet. Istället för att lyfta upp kålhuvudet så skär man bara loss bladen ifrån stocken och lyfter ur dem. Det är lättare än man kan tro. Och det är också alternativet som många recept beskriver, det är att man lyfter upp kålhuvudet ur vattnet. Dels så slutar bladen att koka, de som är lite mer innanför. Och dels så är det jättesvårt att plocka upp kålhuvudet ur kokande vatten utan att skolla sig och utan att trasa sönder bladen. Så att det här är mycket enklare sätt tror jag att få loss hela och fina kålblad. Sen lägger vi upp dem på en upp- och nervänd skål. Jag vet inte om det är så viktigt. Och vi har lagt en handduk under och det visar sig vara ganska onödigt. För att de här är torra och fina när man lyfter upp dem. Vattnet rinner liksom av automatiskt när man gör på det här sättet. Till slut så hade vi en stor högblad. Vi räknar med att göra 20 kålholmar och då tar vi loss 20 blad förstås. Sen är det dags för färsen. Man ska ta bort det här pappret som ligger i förpackningarna. Det blir inget gott i färsen annars. Och så har man i så mycket lök man vill. Rå som vi gör, riven eller stekt om man tycker det är godare. Sen kommer vår blöta gröt här. Risgrynsgröten har fått bli ganska blöt. Och nu ser det ganska stor inblandning av risgryn i den här. Vi gör dubbelsats. Om det ser förvirrande ut med mängderna. Så vi har dubbelt så mycket gröt, dubbelt så mycket salt och dubbelt så mycket köttfärs som jag har skrivit här i receptet. Receptet är för 4 portioner. Men vi gör lite extra så vi har att lägga i frysen när vi ändå är igång här. När man blandar ihop färsen på vanligt sätt så gör vi en liten provklick för att kolla hur kryddningen är. Personligen så gillar jag en nypa kryddpeppar i just den här färsen till kålholmen. Jag tycker det är gott ihop med kålen.
Men nu var det köksmästaren som fick bestämma och då hoppar vi över kryddpepparn. Men det är ett tips för de som gillar det. Den ganska lösa färsen som vi har gjort med flit då rullar vi in i kålbladet. Det blir ett litet hål när man skär ur stocken så där högt. Vill man undvika det så skär man nu bara hälften så långt upp på bladet som vi gör här. Men det är ingen fara egentligen att det blir ett litet hål på ryggen så att säga av kålolmen. Ingen människa ser det när kålolmarna är färdigstekta. Det spelar ingen roll vid tillagningen när man använder vårt sätt att steka i ugn. Det är kanske lite bökigare om man ska bryna dem ovanpå spisen. Jag tycker det är onödigt krångligt och svårt att hålla på och vända dem i en stekpanna. Det är ju många kålolmar också om man gör som vi gör 20 stycken. Och då är det enklare att steka i ugn. Ni ser där ser ni tydligt det där hålet som kan bli. Det är som sagt ingen som helst fara. Vi ska försöka komma ihåg och kommentera det när vi tittar på de färdiga kåldolmarna sen. Man ser absolut inga hål i kåldolmarna då. Så här packar vi dem i en liten eller en stor ugnsform. Och då ligger de still. Då behöver man ta något tandpetare eller snören eller något sånt där, utan man lägger skarven neråt i den här så ligger de där de ligger. Och så penslar vi med halvsmält smör. Det fastnar bättre än om man smälter det helt och hållet. Och ligger lite mer ovanpå kålolmaren där det gör som mest nytta. Vi fick ett par kålolmar över som vi la i en mindre form som får gå samtidigt i ugnen. Vi har inte på några kryddor utöver de som är i färsen. Men vi har på sirap. Vi använder mörk sirap. Man kan precis lika gärna använda ljus sirap. Men lite sirapsmak hör allt till kålolmsmaken. Sen får de gå på hög värme och ganska lång tid i ugnen. 225-250 grader körde vi i 1,5 timme. Innan vi ställer in dem slutgiltigt så häller vi på lite vanlig buljong, tärningsbuljong, så att det inte kokar torrt i botten. Vi vill ha en liten sky att göra såsen av och då är det bra att det inte blir alldeles torrt i formen, för då bränner det. Man måste vända dolmarna då och då, ungefär var 20-30 minut. Alltså så att de får steka på flera sidor. Ni ser när de stek lite grann på ovansidan, då vänder vi så bottensidan kommer upp. Och ni ser, det går jättebra att vända dem fast det inte är något tandpetare i dem. Och det syns egentligen inga hål. Inte ens nu när de är lite halvbrynta bara. Så det ser ut att bli fina dolmar på det här sättet. Det är bra att använda en lång tång när man ska vända. Annars får man ta ut hela lådan och ställa på ett underlägg på bordet så man kan vända i lugn och ro. Man ska inte hetsa med sånt här utan göra det som känns bekvämt. Här har vi vänt några varv och de har gått 1,5 timme. Har ni sett på maken vilka fina kåldolmar? De plockar vi ur pannan och så tar vi vara på den här skyn, stekskyn som har blivit av buljongen och ja, det som dolvarna har släppt ifrån sig. För nu ska vi göra sås också. Såsen är en viktig del av kåldolmeriet. Vi gör en halv liter sås, så 3 matskedar smör och ungefär lika mycket mjöl. Jag tog nog lite för lite smör till mjölet. För det blev ganska torrt, men det går det också. Huvudsaken är att allt mjöl liksom blir nerblött. Men det är lättare att vispa om det om man har lite mer fett i. Det går att använda olja också. Eller margarin förstås. Det är någon typ av fett som man rör ner mjölet i. Det är det som kallas för en ROUX. Att man gör en sån här liten bottenredning, säger man väl på svenska.
Det är lättare att begripa. Man gör en redning på botten av kastrullen som man tänker göra såsen i. Ni ser, man får knacka ur vispen lite grann, men det går bra det här, ska ni se. Sen tar vi den här stekskyn direkt ifrån formen och häller i någon deciliter eller två till att börja med, så man får en riktigt tjock stuvning här i kastrullen. Det är lättare att röra ut de här mjölklumparna då. Så att, låt det bli, koka upp och bli riktigt tjockt. Du ser, det är fortfarande lite klimpa, men de vispar man lätt ut när det är så här tjockt. Sen häller vi på resten av den här skyn. När det börjar se jämnt och fint ut. Jag var tvungen att flytta på kastrullen för att inte krocka med spiskåpan. Här, så att den försvinner ur bilden en liten stund här. Men det var mest för att kunna hälla i all buljongen. Eller stekskyn. Har man buljong kvar sen stekningen så kan man använda den och späda med. Men jag tror vi använde upp all våran. Så då använder man vatten om man vill späda det till lite lösare konsistens. Det ser man, får röra lite grann i det här. Så löser de här klumparna upp så det blir en jämn och fin sås. Sen hällde vi lite grädde och lite vatten utanför bild. Vi glömde sätta på kameran. Men vi spädde på med lite mer grädde här. Och en liten skvätt soja. Sen är det bara avsmakning egentligen. Man kan ju smaka av hur mycket grädde man vill ha, hur rund man. En del vill ha en mörk och skyliknande sås. Då reder man lite mindre och undviker att ha i grädde. Det här blev en jättegod steksky och då blir det en jättegod sås också. Så vi föll för frestelsen att ha i grädde fastän vi hade tänkt att göra en skysås från början. Vi smakar av och som vanligt är det salt som är det viktiga. Resten smakade väldigt bra. Eller fantastiskt bra ska jag säga för att vara korrekt. Det blev en av de godaste skysåser jag har ätit någon gång. Precis lagom lite kålsmak, lagom köttsmak från köttfärsen och buljongen. Och här sätter vi i oss några av de kåldolmar som vi har gjort. Vackra, små paket. Jättebra att frysa. De är ju liksom, man kan styckfrysa dem. De är ju per styck liksom redan. Och självklart har man lite hemgjord lingonsylt i det här, tycker jag. Man kan säkert tänka sig andra tillbehör också. Pressgurka orkade vi inte göra efter att ha förtagit oss med kåldolmarna. Men det var inte så svårt som vi trodde ändå. Det blev ju fantastiskt fina kåldolmar och jättegoda. Och ja, det tog några timmar för två personer. Är man ensam tar det väl ytterligare någon timme. Men det är kul att göra tillsammans också. Hoppas du vågar pröva. Kåldolmar är ju fantastiskt. Vi hörs igen. Ha det så bra. Hej hej. Thank you.